Hello dudes and dudettes and welcome to another AIRSOFT gameplay video. Today I'm teaming up with Wrim's AIRSOFT, link in the description, to take on the annual local AIRSOFT Sniper Challenge. The goal with this challenge is to eliminate as many objectives as possible, fighting other sniper teams as well as a guerrilla team guarding the different objectives. And just a tiny disclaimer before the video actually begins. If you're here for an action-packed video, I am sorry to disappoint. This video will be all about the memes and the coziness that Wrim and I share out in the forest. Even so, I really do hope you enjoy. So Wrim and I spawn at the southwestern corner of the map, and we have 4 different targets to eliminate. We decided to go for the northeastern target first, following the west-northwest border of the map. Jag vet inte riktigt hur jag vill att vi ska gå, för det känns jättedåligt. Oh. Jag hade inte sett den. Jag är en nörd, men jag tror inte jag har tillräckligt med kraft för att slå sönder den. Så vi behöver nog gå. Jag hade faktiskt inte sett den. Okej. Ta du också. Hämta ett kärn. Dess. Ska vi? Vad är det? Jag orkar inte. Vatten. Missu. Missu det. Ska vi gå runt vänster och fortsätta ner till den punkten och sen ta HQ, eller ska vi in i HQ nu? Ja, vi tar den på. Yes. Stanna. Jag är 99% säker på att jag såg en snubbe sitta. Det var inte långt, det var typ 10 meter framför mig. Men jag vet inte. Om vi skjuter honom så börjar jag skriva. Men vi kommer inte kunna ta oss förbi som det ser ut nu. Om inte vi går än. Nej, där, jag ser den. So with the first objective eliminated, we decided upon a route to take out the eastmost objective next. But, well, we died. Back at spawn, we decided to scratch our previous plan and completely ignore the eastmost objective for now. Instead, we set our eyes upon HQ with its 2 relatively close objectives. De kommer. Har du 5 meter eller? Har du 5 meter? Nice. Nej, det är lugnt. Do it!
Jag ska bara försöka ta ballongen. Yes. Känns okej. Jag kommer hem på dig. Pass. Det där är mouse. Nice. Jajamän, jag sitter i busken och trycker. Klart slut. Jag är skadad! Det är fiender runt omkring mig! Hjälp mig! Jag är omringad! De tar på mig på ett oanständigt sätt! De bryter mot värdegrunden! Det här är inte det Sverige jag röstade på. Jag är inte död, jag är bara väldigt skadad. One eternity later. So quite a while after Wrim got shot, I started to move again. We contacted one another over radio and decided that I should pursue the last balloon within HQ alone, with Wrim giving overwatch from the hilltop instead.
Jocke till Simon kom. Ja, vi ses där, klart slut. After taking out the objective, Wrim and I decided to rendezvous on the hilltop from which he was watching. We didn't get a second chance on the eastmost objective though, since just after we'd met up again, game off was called. With that being said, that's gonna wrap up this video. Thanks so much for watching, everyone. Please do leave a comment with any feedback that you might have. Second video finished, feels great. Still have no idea what I'm actually doing, so again, any feedback is very welcome. Thanks again for watching, and I'll see you in the next one. Bye bye.